laga mat, städar, hörlurar på, liksom vad som helst. Eller har den på högtalaren när man står och duschar. Fan vet jag. Nej men skämt åsido. Det kommer komma längre fram. Men hur som helst, ha en fortsatt trevlig god jul på er. Och hoppas er kväll blir lyckad. Och att er dag har varit lyckad. För det har min dag varit. Så för sista gången. Jag önskar er en god jul. God jul på er. Så hörs vi. Jag vet inte när nästa video kommer. Men jag tror nog att nästa kommer bli med den här skojboken. För det enda jag har är baktanke just nu. Och då kan den komma någon gång i veckan. Eller så. Jag måste ju först göra den. Och det kan ju ta ett jävligt bra tag. För det tar ju lite tid att läsa den också. I alla fall. Ha det gott mina kära prenumeranter. Kära följare. Kära tittare. I love you all. Och ge fan i spriten om ni har barn i närheten. Kom ihåg det. Gäller detsamma på nyårsafton. Ge fan i spriten. En öl går bra. Men tänk så här. Nej, jag ska inte dricka mer. Jag ska inte dricka mer. Om du nu är en sån. I alla fall. Men. Tusen tack för att ni tittade. Ha det gott. Hej då.